Playa del Silencio. Tystnadens strand. Jag tycker om de stränder som är så svårt tillgängliga som man får vara ensamma på dem. Men tydligen kommer en kille bort här i andra änden. Jag trodde jag var ensam här, men han kom nog från någon stig från en annan strand, tror jag. Men nu ska jag ta ett dopp. Solen har inte riktigt nått upp över den här och nått in i den här viken. Klockan är väl 11 ungefär på förmiddagen. Och vi ser Asturiens kust. Och bortanför horisonten ligger Galicien. Buen camino.